Jo, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ritarlinjen y är lika med kx plus m. Och i samma veva så går jag igenom också mer om y är lika med kx plus m. Den som är viktigast att ni ska lära er här är att när vi har y är lika med kx, att det är med m, den här k och m. K har vi gått igenom innan. Det är ju förändring i y genom förändring i x. Och m, där hittar du y-axeln. Man hittar y-axeln. Ska vi se hur det funkar i praktiken. Till exempel jag har den här. Jag har y är lika med 3x minus 4. Det här är y är lika med kx plus m. Så det betyder m är negativ 4. K är 3. Så negativ 4. Om vi ska kolla här. 1, 2, 3, 4. Där är mitt m. Oftast där börjar jag när jag ska rita. Jag ska rita linjen då. Antingen du ska göra värdetabell här eller det lättaste är att rita direkt. Börja med m. Sen du har k som är 3. Det betyder att du har k som är 3. Det betyder att du har förändring i y genom förändring i x. Det betyder den här att du ska gå ett steg till höger och tre steg uppåt. Så om jag skulle göra så. Och sen jag går upp. 1, 2, 3. Där är min nästa punkt. Och sen ett igen där. 1, 2, 3. Där är min tredje punkt. Så ser du att de är i samma. Och sen om du har ett linjal så du kan använda linjal för att rita den bättre än jag har gjort. Okej, vi provar nästa. Här är det 2 och 3. Det finns ingen som säger att du ska använda m här. Men det bästa om du vill göra det så det blir så här. Kx adderar med m. Jag ska sätta in x och y där. Så y är 3. Och k är negativ 0,5. Och x är ju 2. Multiplicerar med 2, adderar med m. Så löser jag den här ekvationen. Den här är ju negativ 1. Och det här är ju 3. Adderar med m. Adderar vi 1 till båda. Så ser du att det är lika med 4. M är lika med 4. Så mitt m, 1, 2, 3, 4. Där är den. Och sen jag har en halv. Det betyder att jag har negativ en halv. Vad betyder det? Antingen jag går två steg till vänster och sen ett steg uppåt. Det är också negativ. Eller negativ en halv betyder att jag två steg till höger. Har jag sagt höger? Två steg vänster menade jag i den här uppen och då. Sen går upp ett. Här är det två steg höger men jag ska gå ner. Ett steg. Gå ner ett steg. Så ska vi titta. Båda situationer. Två steg här nu då. Här. Två steg till vänster. Och sen ett steg uppåt. Där är den. Den här situationen. Jag har två steg till höger. Här. Och sen ett steg neråt. Så. Så ser du att de är i samma linje ändå. Sen fortsätter du. Och gör du. Det räcker med två punkter som jag har sagt innan. Och gör du en lång linje där. Du kan göra även om du har inte gjort den här, löst den här. Du kan leta efter 2 och 3. 2 och 3. Här är det 2. Här är det 3. Där är mitt punkt då.
Okej. Okay. Och sen använder jag k-värde ett steg till höger, ett två steg till höger och ett steg ner. Ser du att det är samma? Två steg, ett steg ner. Ser du att det är samma punkt? Samma linje menade jag. De hör till samma linje. Ska vi fortsätta här igen? Då har vi m är lika med 1, k är lika med 2. Det betyder vi har 2x addera med 1. Så m är 1, där är det. Och sen 2, så har vi där. Och sen där. Jag gör det lite fortare. Det kan ha också där. Därför att, varför kan jag göra där? Du gick ner, Nick. Jo, k som är 2 genom 1 kan också vara negativ 2 genom negativ 1. Så om det här är m, så jag går ner, om jag har negativ 2 genom 1, så det betyder att jag ska... Nej, fel. Jag ska till vänster ett steg och ner två steg. Så vänster ett steg och ner två steg. Vänster ett steg, ner två steg. Ser du att det är i samma linje? Du kan göra en bättre linje än jag kan göra. Okej. Vad händer om det blir så här då? Så vårt k är 2/3. Är lika med. K är 2/3 och sen m är lika med negativ 4. Så vi kan börja med m. Där är det, negativ 4. Vad säger den här? Det blir 3 steg till höger och 2 steg uppåt. Så 3 steg, 2 steg. Där är det vårt första, andra. 3 steg, 2 steg. Då ser du att de är i samma linje, alla dessa tre. Det räcker med två egentligen. Men vi gör två, tre linjer så att det blir lättare för dig att se. Det finns linje. Jag skulle ta här också. Vänta lite. Går igenom origo. Det finns linje som går igenom här, origo. Antingen där den ser ut så här. Så. Så. Ser du att den här är linje där nu? Så. Den här, m är ju 0. Och k, två steg där och ett steg där uppe. Så k är en halv. Men när du har m är 0, då har du så här bara en halv x. Du har inget m. Den här heter det proportionellt. Linje. Det betyder att det är samma sak när du ska gå och köpa, handla apelsiner. Du betalar ingenting när du köper ingenting. Du betalar bara den du köper. Det här som vi kallas proportionellt. Inte samma sak som du ska åka taxi. Då, när du har suttit i taxi, då har du betalat redan. Du har redan deposition på något sätt. Men det här är inte det. Okej, okay? Om jag skulle ha här då. Den. Linje. Den här är min linje. Ser du det? Så har jag. Jag gick ett steg höger, men två steg nere. Så har jag k är lika med negativ 2 genom 1. Så har jag negativ 2. Men det är fortfarande, den här är proportionell, därför det går igenom origo. Så om en graf går igenom origo eller en funktion m är 0, då är det proportionell linje. Ja, om du känner dig redo så går du till sidan 80 till 84, 2042 till 2056, det är ganska många. Eller går du till sidan 97 till 98, 2095 till 2105. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!